Framför mig full av potential. Nyfiken jag undrar, vad ska nu hända nu en dag? I underbar magi jag ser er nu ramla fallen, och jag låter det gärna ske. Jag ser hur människors längtan vara sig själva växer så starkare dag för dag. Säg mig, vad händer då? Likt robotar vi rämnar när tredje vi lämnar. Förbered dig själv på överraskningar. Jag ser nu alla fall och jag låter det gärna ske. Jag ser hur människor vaknar och kräver sin sanning, att själva få bestämma över hela sitt liv. När vi lämnar tristessen så börjar finessen genast att verka fritt. Där jag haft som svårast att möta min nästa förvandlas som plötsligt till min närmaste vän. Jag ser hur mer ramlar faller och jag låter det gärna ske. Ser hur människors längtan bara sig mellan växer sig starkare dag och för dag. Jag ser hur mer ramlar faller, låter det gärna ske. Jag ser hur människor vaknar, kräver sin sanning, att själva få bestämma över hela sitt liv. Ja, att själva få bestämma över hela sitt liv. Ja, att själva få bestämma.